Där börjar bommen snurra. Pedagogen Nathalie glömmer att hoppa och får dyka rakt ur tävlingen först av alla. Tokdäffade Madeleine faller i, hon hoppar, sen landar hon, sen backar hon ett par steg och då tar ju den här kudden slut. Notera nu hur Lena hanterar det. Hon vet att hon är vidare och hoppar därför som en självmordsbenägen fjällämmel rakt ut i avgrunden. Har hon glömt bonuschansen på 5000? Nu kan hon glömma den i alla fall. Svenskarna, Klara, Lena och Angelica ska gå vidare. Norska Renate stod uppenbarligen i rökrutan istället. Det straffar sig våldsam bentackling. Sabrine drattar i som första dans. Någon sorts sittplask bjuder hon på. Och där fladdrar andra norskan Katrine i plurret och norskorna Helene och Anita ska vara vidare. Och där flyger sista svenskan i vattnet. Den optimistiska Angelica studsar som en trasdocka. Men hon gör bra ifrån sig igen. Glad Angelica är kul. Norska Helene bjuder på ett stunttrick värd. Det är en Bondfilm. Blondfilm. Helene med rätt att snurra rakt ner i poolen. Du är filmrecensent, va, Hans? Just det. Dramatiken tätnar. Tre danskor och en norska kvar. Och här faller de som käglar. Norska Anita och danska Marlene. Och då är det bara blondiner från Danmark kvar i tävlingen. Det är Patrik, Transan och Mille, tvilling, som ska slåss om de 5000 dagisarna. Mille är stark och Patrik, han hoppar ju högt som helst. Eller hon hoppar högt som helst och är väldigt, väldigt lik Patrik Sjöberg förresten så länge peruken sitter som den ska. Och där överger hoppförmågan i alla fall Mille. Hon snurrar som rotobladen på en helikopter rakt ner i vattnet. Då har vår danska Patrik 5000 kronor extra att lägga på lösögonfransar och nagellack. Jajamän, och här väljer hon rutinerat att ducka för bommen, den lyckliga vinnaren. Grattis säger vi till henne. Honom.